Sen går vi vidare till ljusboxugnsprocessen. Det finns idag massa ljusboxugnsprocesser eller ljusboxugnar. Och de här använder man elektricitet tillsammans med en del kemisk energi för att sköta nedsmältningen i. Och operatörerna som styr de här processerna är väldigt duktiga. Men de kan förlita sig framförallt på punktmätningar via manuella eller automatiserade provtagningar, alltså punktmätningar. Och på vad de själva kan iaktta och tumregler som de har. Men i det här projektet så kommer de flesta skrotbaserade svenska stålföretag tillsammans med Mefos och KTH att titta på olika typer av direktmätningar. Att mäta kontinuerligt under nedsmältningsförloppet och befintliga processdata. Och utveckla det man kallar för soft sensors, alltså kombinerade sensorer där man använder olika typer av mätningar. För att prediktera ståltemperatur, stålkemi och nedsmältningsgrad. De viktigaste styrparametrarna för ljusboxugnen. Vi kommer att jobba med tre olika experimentella metodiker. Genomföra försök hos Outokumpu i Avesta. Vi kommer att utveckla det vi kallar för soft sensors. För prediktion av ståltemperatur, stålkemi och nedsmältningsgrad. Vi kommer också installera den här soft sensorn online i Avesta. Och försöka utarbeta processstyrningsstrategier baserade på de här beräkningarna ifrån den här soft-sensorn. Där tror vi kommer att minska power-on-tiden i Avesta med en minut, en av 40 minuter. Det är 2,5%. Och det här innebär att man kan få en energieffektivisering bara i Avesta på ungefär 8 gigawattimmar per år. Medan den totala potentialen för den svenska stålindustrin ligger på 33 gigawattimmar per år. Men förutom det här med energieffektiviseringen och minskad power-on-tid så finns det också en hel del andra fördelar. Som bättre prediktion av nedsmältningsgrad, modeller för hur man ska sätta in skrotet, få användbar information från existerande data, följa variationer beroende på skrotråvaror och sånt här på nedsmältningsgrad. Så att det finns stora förhoppningar kring det här projektet.